Så. Då kör vi. Ja. Hej och välkommen. Hey. Tack. Hallå. Tack. Gittan, jag har tagit med lite vänner nu. Du sa att jag skulle få rabatt på den här träningen om jag tipsar om dig. Ja. Så jag tog med några av mina vänner här. Ja, hej. Blir det, jag hoppas att bara en betalar för sig. Ja, självklart. Vi löser det sen. 15 kronor styck. Jag trodde vi sa 150, men ja. Jag är då Gittan. Jag tränar den där Rainstorm. Jag försöker göra henne till en mästare. Min man Kenta sitter där borta på läktaren. Och ja, jag ska väl bara se till så att ni faktiskt kan vinna någonting också. Vissa skulle kalla mina metoder lite kontroversiella. Jag skulle kalla mina metoder för den enda rätta vägen. Oj. Men jag tänker att ni får presentera er lite. Vi börjar här. Vad heter du? Jag heter Nemo och min häst heter Russin. Och hon har horn för att hon ska kunna stabba dig om du är dum mot mig. Aha. Har du vikter i de där benskydden? Nej. Nej, varför inte? Nej, men hon orkar inte lyfta på sina tovar då. Ja, men de lyfter bättre, vet du. Lita på mig. Hon kommer lyfta ännu bättre om hon har vikter. Nej, hon orkar inte det. Jo då. Kenta! Vad är det? Fixa med vikter. Nej, men stackar. Vem har vi här? Men så här blir man ingen vinnare. Vem har vi här? Hallå? Det är Bunkan och Kakan. Ja, Kakan, okej. Okay. Mm. Akta de här taggarna. Jag har lite hot här, kanske. Ja, men det ser ut som att du har tänkt på mycket bra saker här. Ja, det har jag verkligen gjort. Ja, bra där. Vem har vi här då? Linda och Lucky. Beautiful as a flower. As you can see. Har du lindat hårt där? Ja. Det ser ut som att de har kostat ner lite. Nej. Kenta? Är det tur att lägga lite saker under sadeln? Vill du, är det spikar eller vad vill du ha? Du har väl lite loppor kvar eller? De är ju inte dyra, Gittan. Det är ju mina elitloppor. Ja, just det. Vi spar dem till Rainstorm. Ta lite nitar. Okej. Vill du pressa dig för dina kompisar? Ja, jag ska bli championatmästare. Jag är ju tränat för Gittan en del. Hon har hjälpt mig och jag har fått låna den här fina ponnyn till med träningen ikväll. Hon säger att det är en Islands ponny. Den kan hoppa bra. Den är väldigt vild. Den attackerar tydligen andra hästar. Så ni får hålla lite avstånd kanske. Ja, precis. Islands ponny. Lägger du i lite vikter där också, Kenta? Ja då. Vem har vi här? Det är Nad med Filip. Aha. Mm. Kenta? Ja. Den där hästen ska vi ta med hem sen. Har du vikter i de skydden också? Lite. Ja, men det är bra. Ja. Vem har vi här? Majken och River. Ja, fint stångbett där. Ja, jag la hela månadspengen på det för jag hörde att det skulle vara bra. Ja, men vad bra. SMS-lån är en grej också, har jag hört. Ja, ah, bra tips. Ah, vem har vi här? Nelly och Gomes. Det är fint. Det där kan bli en vinnare. Vem har vi här? Malin och Panda.
Vänta, lägger du i lite Victor här? Ja, ja. Nej. Vem har vi här? Ester och Akatosh. Ja, stångbett och bra. Det är kedja här på Kedda tar av kedjan. Ja. Vem har vi ska man inte ha. Och en ponny. Mm, en bönan. Vad heter du? Jag heter Alice. Ja. Lägger du lite spik under salen där? Ser ut som att vi kan behöva lite fart. Så jag tror inte på uppvärmning. Så jag vill att ni kommer och hoppar det här hindret. Bara kom och var inte rädda för att galoppera. Ska vi alla rida på samma gång, Gitan? Så ni får ju se upp för varandra. Ja. Åh nej! Oj! Jättebacken! Nej, Kenta. Det är för mycket vikt i de här skydden. Kenta, långpisken! Vilken häst behöver det? Det var ju den där lilla skiten, va? Ajajaj. Jaga den där ponnyn med långpisken. Aj, aj, aj. Gittan, den här hästen kan inte galoppera. Oj! Oj! Vi behöver lite långpiskassistans med den också. Nej, men när jag driver så den bara travar så här konstigt. Oj, oj, oj. Det är något som är fel med den här islandsponnyn, Gittan. Det är ju en ponny, du får ju driva ordentligt. Ja. Alltså, Gittan, det finns en del bra sadlar här alltså. Ja, men du plockar med dem sen efter träningen när de inte märker, så packa in dem i bilen. Och sen var det den där fuxen du ville ha, va? Ja, precis, den fuxen. Den bruna hästen där som kommer nu, den är också väldigt fin. Jag kanske kan bli en stjärna. Ja, jag tror vi kan sälja den dyrt. Det kan vi nog. Ja. Alltså jag tycker att det är inte tillräckligt mycket tvärnitar och sånt där. Jag känner att de visar liksom inte riktigt att de har kontroll. Nej, just det. Jag glömde säga det. Tur jag har dig, Kenta. Just det. Jag vill ju gärna se liksom att ni tvärnitar med hösten och sen gasar på ut i bara som den för att se som ni har liksom kontroll på hästarna. Inget mesande här, utan bara tvärnita och sen starta. Kan ni inte stanna hästen så betyder det att ni behöver byta bett till ett skarpare. Det här med mjuk ridning tror jag inte på. Oj. Men Bettan sa att... Ja, fast nu är ju inte Bettan här. Nej, hon är ju inte det. Ring. Alltså jag tycker att den där tjejen blir lite kaxig. Ja, men det är för hon har hängt med Bettan. Ja, men vi måste fixa det där på något vis. Så ni kan sluta hoppa. Jag blir lite yr. Bara galoppera runt. Fort som bara den. Man kan ju inte vinna om man inte har speed. Du får se upp för taggarna nu när det går fort. Ja. Nej, men jävla. Tack. Jag kan inte. Vad är det nu? Hur, om de har frågor och så, jag tänker att har du Google uppe så ja, du bara kan ja. Alltså de här hindrarna. De är lite låga. Vem ställde de här liksom? Så ni kan sakta av till skritt. Båda hästarna. Pusta lite. Jag tror man ska göra så.
Har ni frågor och så? Eller brukar hästarna på denna lektionen skada sig ofta? Nej, vi har aldrig haft några skador. Nej. Någon som säger att de har skadat sig, de ljuger bara. Mm. Alltså, vi kan ju inte hjälpa om det är dålig kvalitet på hästen. Jag antar att vi borde hoppa en linje också innan vi ska... jag har signat upp er alla på ett championat. Klockan 7. Nej, klockan 8. Det här med tider är lite svårt. Bara få se lite vilken av er som har vad det krävs att bli mästare. Vill ni inte vara med så är det bara att säga det. För då vet jag att ni inte har potential att kämpa vidare för mer. Liksom. Men det är bara att komma på den här linjen här. Det är ett blått räcke tror jag och ett gult. Ja, det är bra där, Nemo. Jag ser att du använder fart. Det går fort. Oj. Nu travar den så där konstigt igen. Gittan. Vänta, låt fisken. Ja, så. Nu. Jag kan ta långpisken på den där ponnin också. Jo, Gittan, jag läste lite om det här med islandsponny och de säger att det är islandshästar och de har speciella gångarter och så. Är du säker på att Holly är en ponny? Ja, men det där är en islandsponny. Ja, okej. Okay. Litar du inte du på mitt område? Jo, självklart. Jag tänkte bara om de hade kanske sagt fel till dig när du... Jag ser ju skillnad på en islandshäst och en islandsponny. Ja, det är klart. Ja, det är bra att du jagar dem, Kenta. Ja. Kan du hämta en latte, Kenta? Ja, såklart. Jag kan också ta en. Jag känner att min ponny har presterat så bra här. Känner ni att ni är vinnare inom er eller känner ni, har ni potential? Jag känner att det går bättre och bättre. Jag var ju tveksam där i början när jag kom med Glory, men efter vi provade det här med loppor och vikter och hon hoppar ju väldigt bra nu när Kenta har långpisken. Och jag tror att Holly är en vinnare också. Ja, det är bra. Jag tror att det mesta ligger i outfiten och inte så mycket i hästen. Precis. Där har vi en tjej som har koll på läget. Ja, ni kan pausa och lugna ner er lite. Och kom ihåg så här, om ni deltar på det här championatet så det är alltid hästens fel. Ni gör inget fel för ni har tränat för mig. Så att ni vet liksom vad ni ska göra. Så om det går dåligt då är det hästens fel.
Men om det är din häst då, Gittan, hur... Ja, men det där är inte min häst. Nej. Nej, det är ju Kentas på nu. Okej. Okay. Alltså, du förstår, den är ju... Den har inte lärt sig än. Nej, så det är okay. Därför du måste vara väldigt hård mot den, så att den förstår att den gör fel. Ja. Okej. Okay. Va? Så jag känner Gittan, ska vi skaffa sådana grisfösar? Menar du att du inte har en sådan? Nej, Snyggt, Linda. Jajamän. Det handlar om stil. Det såg sjukt kul ut. All me. Som sagt, outfiten. Fint, Jenny. Tack. Gittan. Ja. Jag vill bara visa en grej här på Twitter som Bettan har skrivit om dig. Ja, du kan läsa själva på min mobil om du vill. Det var något om de där hotbreven och något inbrott. Ja, men du vet, lugner. Jag behöver inte läsa, jag vet att det där är lugner redan. Okej. Men vi kan samlas hos mig och Kenta. Hur tycker ni lektionen har gått? Alldeles utomordentligt bra. Jättebra. Ja, vad bra. Jag säger det nu, är det någon som inte vill vara med så på championat så är det helt okej. Man får gärna komma och titta och heja om man känner för det. Men jag tänker att vi ska vandra bort åt championatplatsen. Det är en liten bit och jag har inte råd att skjutsa er alla. Om vi kommer sist nu, eller om någon av oss kommer sist i championatet, kommer den personen typ så här innan spårlöst sen? Nej, så länge ni inte taggar att det är jag som är er tränare så är det lugnt. Okej. Okay. Det är bra att veta. Nej. Jag är en snäll person, förstår ni. Jag skulle inte få för mig att hitta på något tokigt med lagen eller så. Tänka med det. Oj, nu startar det tror jag. Oh my god, let's go. Nej, jag måste sluta med mig. Oj, akta Gittan. Alla ni kommer tillsammans, jag typ med dem som är långsamma. Grupp 1! Oh my god! Gittan flyr. Jaha. Ja, men hon tar helikoptern till mål, vet du. Let's go! Oj, oj, oj. Vi speedbuggar. Nej. Go! Kommer jag med någon av er? Nej. Jo. Det gör jag inte. Jag bak dig. Vad fan, nu gjorde jag något med min mic. Låter jag konstig nu? Nej. Jag är själv med massa... Okej, Tjejerna åkte transport för Starcoins. Åh nej. Oh, nej. Nu börjar det. 13 sekunder kvar. Okej, let's go. Nu Gittan, kollar du via GoPro nu? Alltså jag kommer inte ihåg det här. Nej, inte jag heller. Jag har aldrig kört det här. Jag gjorde det jättemycket när det var nytt. Men det var ett par sedan. Oj, varför får jag hamna på kanten för? Let's go. Spring, Holly! Vad ska vi? Nej, jag kan inte ge nissarna. Oh, nej. Jag springer på vägen, ja. Genisen också. Oj, alla är mycket snabbare än mig. Nej, men vad gör ni? Jag vet inte vad som händer här. Aj! Oj. Vad gör vi? Aj, nadd knuffas. Oj då. Oj då. Ja, men det är bra att
Anna, det är en riktig vinnare. Oj, det är en varg här, Gittan. Nej. Oj, helikopterponny. Jag ser ju, Alice har gjort det här förut, det ser jag det. Okej, bara. Jag fastnar igen. Som är längst fram, de är ju helt galna. Det är championatpersoner, vet du. Det är vinnare. Fastna igen. Men Gittan, vad är det här för tävling du har lurat ut oss på? Det är en massa konstiga saker på banan, Gittan. Ja, men det här är en tävling för riktiga mästare. Men ja. Gittan och Kenta borde ju stå vid målet och rekrytera folket som kommer in först. Där har ni era vinnare. Ja, men jag vill ju tro på er. Mycket spik under de här sadlarna. Ja, vi hade ju gärna gett loppor till er alla, men Kenta hade ju inte beställt nya. Jajaj. Men de är ju dyra. Prisbelönta. Men Bettan sa att ingen använder loppor. Nej, men det är för att Bettan inte är en vinnare, hon vet inte. Nej. Oj, där vågar inte jag hoppa med Holly. Barnpersonalen är i vägen här. Oj. Ja, men det är personer vi har anlitat för att förstöra för de som ligger före er. Men de förstör ju för oss längst bak också. Åh nej. Åh no. Vänta, gav de inte planen? Alltså, det... jag känner att de står väl inte ut tillräckligt mycket. Hur ska då personalen kunna veta att det är våra vinnare? Oj, nummer 10 blev jag. Jag blev 11. 12. Ja, jag kom på 14:e plats. Ja. Det var första gången jag gjorde det här. Aldrig gjort. Bra jobbat. Prestation. Ja, jag är ledsen, Gittan. Jag sparkar allt vad jag kunde med sporrarna. Ja. Ja, men det är ju Estanas fel att ni inte vann. Mm. Holly, hur vill du göra Gittan stolt? Ja, Gittan, jag ber om ursäkt. Jag ska bättra mig till nästa gång. Ja, det är bra det. En ny häst till nästa lektion. Ja, får nog bli det. Åh, plats 12! Bra jobbat. Ja, det var min första gång jag såg det här. Gittans lopp. Tack för lektionen, Gittan. Varsågoda. Tack. Tack så mycket. Tack. Lektion i världsklass. Ja, jag ska rida hem och träna lite mer. Hej då! Adjö! Hej då! Hej då!